Jaha, då är det inspelning som gäller. Jajamensan. Den här låten, den är skriven i lite olika teman. Handlar om att tappa masken för det mesta. Jag har skrivit lite introduktionstexter till de olika temana och den första börjar så här. Att människor är så ofantligt rädda att göra bort sig. Att man blir ofantligt rädd att överhuvudtaget stå ut i massan. Att ramla på en isfläck. Som vem som helst skulle kunna ha ramlat på bevisar att man är just det. Vem som helst. Och det kan man ju inte gärna vara. Eller? Ja, sen kommer ju lite musik. Den går ungefär så här. Ett G här. Jag ska börja sjunga snart. Bara komma in i rätt. Känsla någonstans. Ramla om kull och slå sig det. Och stå ut mitt på gatan bland en massa människor som går omkring och är så perfekta. Det kan vi inte gärna tillåta sig. Men sen har vi det här med hur man ser ut när man går ut. Det är inte bara att man går ut, man ska ju se ut också. Människor har idag en tendens att mäta varandras värde genom att vara på sig. Har man sidan är man bättre än de som bär ull. Bär man ull, då är man bättre än de som bär något annat material. Kanske vore en god idé att börja bemöta varandra med en inneboende respekt för att... Ja, alla är ju först och främst människor, eller... Är det så, kanske? Ja, vi får se. Nu kör vi andra temat. Tänk att tappa masken, att gå ut lite sliten. Att inte bära modekläder som modeeliten. Att inte köpa kläderna på Filippa K. Värre öde än det givna kan man inte få. Tja Filippa! Nu kommer en liten hack här. För då måste jag bläddra ner i Word-dokumentet och få se om Word hänger med. Det gjorde det. Allt det gör det. Ibland så är det så där att det tar en kvart ungefär för att ska förstå att man ska komma ner. Men ja, det var inte det som var nästa tema, för att nästa tema är ju, ja, handlar om, ja, det är inte svart och vitt. Det är lite passande idag, för det är internationella kvinnodagen jag spelar in här. Och det är så att mitt intresse för genusvetenskapen och orättvisorna som mina två systrar utsätts för varje dag i ett så kallat normalt samhälle gjorde ju självklart att jag ville få in en känga mot patriarkatet som jag förvisso tillför jag väl också, men å andra sidan så sviker det genom att vara feminist, så det är bäst jag aktar mig. Å andra sidan är jag väldigt glad över att mina systrar är som de är. Förmodligen på grund av att de tvingas vara lite bättre hela tiden. Med tanke på att
ja, jag har lärt mig en hel del om hur det är att vara tjej. Så att kanske man får börja bortse från kön och behandla alla människor lika. Jag vet inte. Eller kanske ska man göra som den där liberalen säger, att behandla alla som individer. Fast börjar man behandla alla som individer, så finns det ju liksom ingenting som binder ihop mänskligheten på något vis. Nej, jag vet inte. Det finns väl plus och minus i det också. Anyhow, tänk att tappa masken, ja, att födas som flicka. Beröd än en flicka kan man inte pricka. Därför är det bäst att man redan från start, att hon inte är en kille, verkligen är klart. Med rosa självkläder, självklart. Och är en kille, ska han blott, eller ska han vara blott? Jag vet inte. Kommer ett hack igen. Nu är det så här att det finns en himlens massa människor som har en sjukdom som egentligen inte finns, eller som politikerna i alla fall inte känner för att den ska finnas, för att den är inte, man tjänar inga pengar på den, eller så tjänar man pengar på den, fast det är ju ett kvinnoyrke, behandlande yrke att ta hand om, så att det är ju inte så populärt det där med utbrändhet. Men om det är en kille som är utbränd, då undrar jag, hur fan går det ihop? Ja. Jag hade faktiskt ganska många som ställde upp kring mig när jag själv dippade ner i mörkret och sen flög upp som en wobbler ur vattnet igen. Men det är inte alla som har det. Och klimatet i Sverige idag, så var det ganska varm vinter, men jag pratar ju inte direkt om vädret utan någonting annat. Och det kräver ganska mycket av oss människor. Och det är faktiskt ingenting man kan dammsuga för att slippa höra, utan tänk att tappa masken, inte orka så mycket. Ja, då möts man ganska sällan av samhällets tyg. Ska göra lika mycket som en annan, gör att ganska många säger, men vad ta med fan. Och här kan man lägga in en lämplig debatt som jämför vad riskkapitalbolag och sjukskrivna egentligen kostar samhället. För jag kan tänka mig att det är så att de miljarder som strömmar in i Monaco är ungefär miljoner så mycket som vad de här så kallade skattefuskarna eller sjukskrivna egentligen faktiskt kostar i jämförelse förvisso. Men det får ni ju tycka vad fan ni vill om.